Hej allihopa och välkomna till Centrum för näringslivshistoria, årets arkiv 2021. Jag heter Gustav Svensson. Idag är det torsdag den 27 maj. Klockan har slagit 12. Därmed är det dags att dra igång dagens sändning som är vigd åt näringslivets opinionsbildning. Idag sänder vi via Teams live events, så ni behöver inte tänka på att stänga av er mikrofon eller er webbkamera. Har ni frågor till dagens presentatörer så får ni jättegärna ställa dem i möteschatten, så går vi igenom dem i slutet av sändningen och vi betar av dem i mån av tid. Innan vi går in på dagens ämne tänkte jag som vanligt flagga för nästa webbinar. Det går av stapeln redan nästa vecka, torsdag den 3 juni klockan 12. Då sänder vi ett webbinarium om det som faktiskt var huvudanledningen till att vi vann utmärkelsen Årets arkiv vid Arkivforum i år, nämligen vårt datainsamlingsprojekt Corona och näringslivet. Vår forskningschef Anders Holtz och forskningsassistent Rasmus Törnblom kommer berätta mer om insamlingsarbetet och de kommer presentera några initiala slutsatser från det insamlade materialet. Och samtalet leds av Centrum för näringslivshistorias vd Alexander Huseby. Så. Webinarium om corona och näringslivet, torsdag den 3 juni klockan 12 alltså. Missa inte det. Ja, till dagens ämne. Den 4 oktober 1983 är ett datum som gått till historien inom det svenska näringslivet. Det var då tiotusentals personer reste från hela Sverige och samlades i Humlegården i Stockholm för att protestera mot införandet av löntagarfonderna. Alltså det politiska förslaget att delar av företagens vinster skulle gå till fonder kontrollerade av löntagarna som på sikt skulle bli delägare i företagen. Och demonstrationerna mot löntagarfonderna och för privat ägande ses i allmänhet som en sorts toppnotering för näringslivets opinionsbildning, men näringslivsorganisationer har ju förstås en längre historia av att driva opinion än så. Och det ska vi få höra mer om idag tillsammans med Rickard Westerberg vid Handelshögskolan i Stockholm. Han lade i december förra året fram doktorsavhandlingen Socialists at the Gate, Swedish Business and the Defense of Free Enterprise 1940-1985. En stor del av forskningen har bedrivits här i Centrum för näringslivshistorias läsesal där Rickard har tagit del av arkiv i framförallt svensk näringslivs ägo, däribland näringslivets fond och förstås arkiven efter SAF och Sveriges industriförbund, de direkta föregångarna till organisationen Svensk Näringsliv. Rickard ska idag berätta mer om detta ämne. Och dagens webbinar sker i form av ett samtal mellan Rickard själv och Centrum för näringslivshistorias forskningschef Anders Holtz. Och jag ska inte bli långrandig, så jag tänkte höra Rickard och Anders. Är ni med mig? Jajamän. Hej Gustav. Ja. Hej, hej. Och Rickard är också med. Ja, tack så mycket. Ja, ni hörs bra, så jag tänkte lämna över ordet till er. Tänkte bara uppmana till tittarna att ni får jättegärna ställa frågor i chatten, så tar vi dem i slutet. Varsågoda. Tusen tack Gustav och hej gott folk. Varmt välkommen till Rickard Westerberg. Det är så roligt att se dig här Rickard i den här rollen. Du är ju precis som Gustav säger en av våra flitigaste forskare i arkivet dessutom. Men nu ska vi prata om resultatet av dina arkivmöder snarare. Och din spännande avhandling, Socialists at the Gate, Swedish Business and the Defense of Free Enterprise, 1940-1985. Och det här är ju forskning som till stor del också just är baserad på källor i Centrum för näringslivs historias arkiv. Men Rickard, min första fråga till dig är egentligen apropå ämnesvalet i sig. Varför valde du skriva en avhandling just om näringslivets opinionsarbete? Jag kan börja med att säga att tack så mycket Anders och alla på CFN för att möjligheten att få komma hit och prata om min avhandling. Det är väldigt roligt när man har suttit på sin kammare i 4,5 år och grottat med sig själv och få komma ut och berätta för andra om vad man har hållit på med. och som Anders sa så jag känner mig som en del av inventarierna på Centrum för näringslivshistoria med tanke på hur mycket jag var där och tog del av de här stora och välsorterade arkiven som finns där.
Men varför har jag skrivit om detta ämne då i första början? Ja, för att jag tyckte att det var roligt. Jag tror man generellt ska ägna sig åt saker som man tycker är roligt. Och jag hade innan jag började skriva avhandlingen, så jag har en bakgrund där jag jobbar med politisk kommunikation i olika former. Så det här var en liten värld som jag kände igen mig i. Och sen så är det ju som så att det viktigaste för en forskare, det är ju att hitta en vetenskaplig lucka som är relevant. Både från ett akademiskt perspektiv, skriva om någonting som inte någon har gjort tidigare, men som det ändå finns någon form av syfte till varför man håller på med detta. Och helst även ett allmänintresse. Och det tyckte jag att det fanns i det här fallet. Det fanns inte så mycket skrivet om näringslivets opinionsbildning, och de som har skrivit om det har inte haft tillgång då till de här mest relevanta källorna som jag nu kunde få tillgång till på CFM. Och sen så fanns det också ett rätt stort allmänintresse för ämnet i sig, gissade jag innan jag började skriva. Dels för att jag själv tyckte att det var intressant, men också för att Sverige idag är ju, som många som lyssnar här säkert vet, är ju, vi lever i ett samhälle som är i stor utsträckning har formats väldigt mycket av de här mäktiga särintressena. Och de två mäktigaste särintressena i Sverige har ju varit under 1900-talet organiserat arbete, arbetarrörelsen och organiserat kapital, alltså näringslivet i sin organiserade form. Och det är två organisationsbildningar och särintressen som har varit viktigare i Sverige, tror jag, än i de flesta andra länder. De har varit rikare på bägge sidor, då, varit rikare, mer disciplinerade, har stor betydelse för samhällsutvecklingen. Och det här Sverige som vi lever i idag, den här kombinationen av ett högskattesamhälle, välfärdsstat, men inom ramen för det, en rätt liberaliserad ekonomi, det är på något sätt en konsekvens av den här idémässiga kampen mellan arbetarrörelsen och näringslivet, hävdar jag i alla fall i avhandlingen. Och sen så fanns det då tillgången till det här fina arkivet på CFN som möjliggjorde den här typen av arkivstudie. Vi kanske kommer komma in mer på arkiven. Ja, låt oss göra det. Det där är ju jätteintressant. För det är så att du har haft tillgång till källor som forskare tidigare inte kunnat fördjupa sig i, eller hur? Kan du inte berätta lite grann om vilka som var de där viktiga källorna för dig, och vilka var det som inte var tillgängliga förut också? Ja, precis. Som Gustav inledde med att säga, så organisationen Svenskt Näringsliv idag är en sammanslagning av SAF och Industriförbundet, två organisationer som bildades vid det förra seklets början. Och deras arkiv har varit öppet för forskning under ganska lång tid. Men den mer opinionsbildade delen av den här verksamheten bedrevs i alla fall fram till 70-80-talet, kan man säga, delvis inom ramen för andra organisationer. Det var samma industriföreträdare som ledde de här mer opinionsbildande organisationerna. Men man gjorde då det framförallt inom ramen för en organisation som heter Näringslivets fond, som jag säkert vi kommer komma tillbaka till här och prata om, som bildades 1940. Och det är då det här Näringslivets fond och dess olika, det hade ett antal syster- och underorganisationer som bedrev opinionsbildning i olika former med stöd till de finansiellt stöd till de borgerliga partierna och finansiellt stöd till den näringslivsvänliga pressen och PR-kampanjer och sådär. Så hela den arkivbildaren då har inte varit tillgängligt förut, och det fick jag tillgång till. Så det är en viktig arkivbildare. Sen är det också arkivbildaren som tillhör Timbro, som är då sedan 1978 den mer operativa delen av näringslivets opinionsbildning. Så där fanns det. Det fanns det väldigt mycket spännande material att gå på. Mm. Fanns det också material som överraskade dig? Blev du förvånad över vad du hittade? Ja, det är klart, det är delar som man blir överraskad av. Jag tror framförallt i det här fallet att det som överraskade mig mycket var liksom engagemanget och storleken på den här verksamheten, och att man började ganska, även i ett internationellt perspektiv, tidigt då, under det tidiga 1940-talet. Så liksom mängden resurser och tid och energi som gick åt detta, det förvånade mig. Även att man höll på med opinionsbildning av olika former var ingen nyhet. Men det var nog det mesta. Det finns ett citat som jag har med i avhandlingen också, av en amerikansk journalist som heter P.J. O'Rourke, som säger att in Sweden, even opposition to central planning is centrally planned. Och man får lite den känslan man får, att det här är, man går mycket noggrant tillväga och sådär.
Om man satsar stora resurser på detta. Och sen det som är spännande med det här arkivet också, och så är det generellt med den här typen av näringslivsarkiv, att ju längre bak man går i tiden, desto mer detaljerat är det. Så ett beslutsdokument idag för Svenskt Näringsliv från ett styrelsemöte är med att liksom, man fattar ett antal beslut och så. Men när vi går tillbaka till 40-50-talet så är det ju, det var ju stenografer och sekreterare med på möten och så här. Så man kan följa en fråga. Liksom, direktör X argumenterade för det här, sen så att direktör Y. Så att man kan följa en fråga över tid på ett sätt som är svårt att göra. Eller så kommer det svårt för morgondagens ekonomhistoriker när de ska studera vad som hände i vår tid. Ja, det är verkligen sant. Det där är ett problem som vi har framför oss verkligen. Det är riktigt. Och därför är det ju väldigt bra att välja ett ämne som du gjorde här. Men i ditt ämnesval så blev det ju också tydligt fokus kan man säga kring två viktiga stora debatter eller som är stridfrågor. Och det är en på 40-talet och en på 70-80-talet, alltså planhushållningsdebatten direkt efter kriget och sen löntagarfondsdebatten. Var det här ett givet val? Fanns det inte andra stridfrågor som kunde så att säga bryta upp den betoningen som du hade? Jo, det är möjligt att det kunde vara så. Samtidigt så ramas ju då avhandlingen in av de här två största konfrontationerna mellan arbetarrörelsen och näringslivet, som båda egentligen handlar om samma sak, nämligen synen på privat ägande och styrningen av privata företag. Det fanns ju andra konfrontationer, till exempel ATP-striden 1956 och så i viss mån kärnkraftsomröstningen 1980. men ingen av de konflikterna uppfattar jag, eller man går igenom arkiven, var liksom existentiella på det sättet som näringslivsföreträdare uppfattade både den här konflikten på 40-talet och på 70-talet. Att det liksom verkligen hotade näringslivet, liksom det mest centrala värdet i företagande, nämligen rätten till privat ägande och privat drift. Du har ju en bra illustration av den där hotbilden kan man säga på den bild som vi ser här, som ju också är omslagsbild till din doktorsavhandling. Alltså en sur grön bläckfisk, byråkratisk bläckfisk som är på väg att liksom roffa åt sig all olika forms av näringslivsverksamhet i den här bilden. Och den är väl från 40-talet den här bilden vi ser. Den där bilden är från en utställning som heter Krångel eller trivsel från 1948, som den här organisationen då, Näringslivets fond, hade en tankesmedja kan vi kalla det för, en operativ gren som heter Byrån för ekonomisk information, och det var en utställning som den här byrån anordnade, och det, precis som du säger Anders, det här är ju då byråkratins bläckfisk som suger musten ur det svenska näringslivet. Mm, fascinerande. Du nämnde Näringslivets fond. Och det verkar ju vara en nyckelorganisation och också en ska vi säga, finansiell motor i det här sammanhanget. Viktig i opinionsbildandet. Kan du berätta någonting om varför den uppstod och vad den fick för en roll? Ja, det är en mycket spännande organisation som fanns fram till 2003 faktiskt. Den grundades då ursprungligen 1940 av ett femtontal industriföreträdare, vilket vi kallar dem för industrihögern i Sverige. Flera av dem hade kopplingar till högerpartiet, var politiskt aktiva och de framträdande roller i näringslivets olika organisationer och som företagsledare. De var bekymrade ursprungligen över vem som skulle äga Svenska Dagbladet. Och var rädd att det inte skulle finnas en näringslivsvänlig, stor, rikstäckande tidning. Så de gick ihop ursprungligen för att köpa säkra ägandet i Svenska Dagbladet när familjen Trygger ville sälja. Och det skedde då 1940. När man väl hade grundat den här organisationen så insåg de ganska fort att nu när vi har den här strukturen på plats så kan vi egentligen göra mer än att bara vara tidningsägare. Vi kan använda den just för opinionsbildning. Vi kan också använda den för att göra utredningar och rapporter så som är viktiga för näringslivet, men som de officiella organisationerna för storföretagsamheten, med SAF och Industriförbundet,
inte som var känsliga för dem att ägna sig åt. Och under kriget, så den första rapporten, första utredningen som det här Näringslivets fond låter göra är en mycket hemlig rapport, utredning kring vad som skulle hända med svenskt näringsliv om en korporatistisk ordning i italiensk modell eller tysk modell infördes i Sverige. Det var ju inte alls osannolikt att Sverige skulle hamna under till exempel då någon form av tyskt förmyndarskap som Danmark och Norge hade gjort 1940. Så det där försökte man att titta på hur det skulle i så fall fungera och hur näringslivet skulle organiseras i en sån modell. Sen så vände ju krigsvindarna för Tyskland och den där utredningen kunde läggas på hyllan som tur var. Men det som istället hände var ju att det blev ett större, som näringslivet uppfattade, ett större inhemskt hot med den här samlingsregeringen avgår under, efter kriget, eller krigets slutskede, och så blir det en ny renodlad socialdemokratisk regering och som går fram med ett ganska ambitiöst politiskt program som heter Arbetarrörelsens efterkrigsprogram. Och då insåg de att vi kan använda den här organisationen för att liksom skapa moteld mot detta eller försöka skapa ett annat narrativ kring hur den framtida ekonomiska politiken ska bedrivas. Så intressant. Så man kan säga att organisationen uppstår ju då i, ska vi säga, i farhågan att hotet för egentligen ägande rätt och fritt näringsliv skulle komma från ett eventuellt liksom nazistiskt, fascistiskt sammanhang, alltså från den extrema högern. Men i krigets slutfas så ommobiliserar man och vänder då blicken mot vänstersidan istället, men med en likartad farhåga. Ja, nej men precis så är det. Och sen är det väl i grunden så i för sig att de här hela det som är det stora hotet och sen som blir det stora hotet under de här kalla krigsdecennierna är ju, om man ser på ett lite större plan än det inhemska, det är ju och det som förenar många av de här herrarna också, det är ju en antikommunistisk agenda. Jag kanske kan komma tillbaka till det senare. Men det är definitivt så att det är det inhemska hotet från en allt mer självsäker socialdemokrati som har idéer om hur samhället, det här begynnande välfärdssamhället, som jag kallar det för det, med en stor offentlig sektor, högre skatter och så, hur man ska komma att forma och så komma forma Sverige efter kriget, att det är det som driver på den här utvecklingen. Det ska ju också sägas att det här är inte alls en utveckling där Sverige är ensamt, utan det är ju liksom en global trend, och det är ju överlag så i min avhandling att man kan se att Sverige tydligt är en del av det som händer i sin omvärld naturligtvis. Men efter kriget så har ju vänsterriktade partier över hela västvärlden går ju starkt framåt i de här valen 1945-46 och så. Och vi ser både i Storbritannien och i Frankrike nationaliseringar av delar av banker och nyckelindustrier och sådär. Och i USA har vi haft det här med New Deal under 30-talet som amerikansk företagsamhet har uppfattat som mycket hotfullt och så. Så att utvecklingen i Sverige följer liksom ett internationellt mönster. Ja, intressant. Väldigt tydligt, verkligen tydligt. Det var inom parentes, måste jag fråga dig där om ditt val av titel för hela avhandlingen, Socialists at the Gate. Är det ett citat? Eller? Det kommer från anspelning på en från början bok och sen så blir det en film som heter Barbarians at the Gate. Aha. Så det är där det kommer ifrån. Från början, så jag tror att alla från början handlar väl om stormningen av Rom och att det här med barbarer vid portarna när Rom faller. Så att, men jag valt den här titeln dels för att jag tycker att det är lite roligt sådär, men sen också för att så som man upplevde det här är ju mycket en inifrån berättelse, alltså hur upplevde näringslivsföreträdarna det här under den här tidsperioden som jag tittat på. Och det var min bild att det var så här man upplevde sig, att det var liksom ett försvar för de här värdena som man själv stod för då mot det här socialistiska hotet som gick upp och ner. Det var inte alltid lika påtagligt under den här perioden emellan då, till exempel under 50- och 60-talet så
så såg det lite, delvis lite annorlunda ut. Men då fanns det liksom ett latent hot och sen blev det liksom mer skarpt i olika lägen. Precis. Jag tror inte riktigt vi har alla klart för oss vad som egentligen var huvudlinjerna i planhushållningsdebatten och det motståndet som då mobiliserades. Kan du inte rekapitulera lite för oss? Jo, absolut. Där visar du nu två stycken bilder också. Och den på min skärm här till vänster här med storken. Det är ett utdrag från en broschyr som den här byrån för ekonomisk information gick ut med till alla hushåll i Sverige. Och här det här man skriver här då, det här är liksom det klassiska så att säga ekonomiskt liberala försvaret för det privata initiativet och att det är liksom ingen poäng att överlämna det här på staten, då kommer saker och ting bara gå sämre. Och sen den andra bilden är en ganska känd affisch som då arbetarrörelsen lät ge ut som en motkampanj till den här kampanjen som näringslivet då drog igång, som heter Folkets väl går före storfinansens. Men i grunden så handlar den här konflikten, den har sina rötter, ja, i grunden, om man går tillbaka hela vägen så är det en konflikt som har funnits ända sedan Marx dagar om liksom inflytandet över produktionsmedlen och statens roll i ekonomin. Men mer konkret, i Sverige så har den där debatten sitt ursprung mitt 120- och 30-talet, antal kända framstående svenska ekonomer som debatterade här och statens roll i ekonomin, och Leif Levin skrev en avhandling om det där bland annat som några kanske har läst, och sen finns det andra ekonomhistoriker som skrivit om det också. Men det fanns efter, under 20-talet så växte det fram en starkare kritik mot kapitalismen som, liksom, som samhällssystem. Det där blev naturligtvis mycket värre efter och i samband med stora depressionen under 1930-talet. Och att flera, särskilt intellektuella, ser Sovjetunionen som ett rejält, liksom, intressant ekonomiskt experiment. Det var ju på en tid då man för, liksom, kanske riktigt förstod omfattningen av de enorma övergreppen som det sovjetekonomiska experimentet vilade på. Eller inte ville se, beroende på hur man ser på det. Men det var i alla fall ett alternativ till den här västerländska kapitalistiska ekonomin. Och som också hade klarat sig, i och med att de inte var så integrerade i världsekonomin, så hade de också klarat sig bättre under från den här globala depressionen. Så det var liksom ett rejält alternativ för många. Det där var liksom rötterna till den här debatten. Och i Sverige då så blev det här skarpt tillsammans med det här efterkrigsprogrammet. Mm. Och där ville ju arbetarrörelsen, man öppnade upp för att nationalisera ineffektiva delar av svensk industri. Så det var liksom en del, men det handlade överlag om att minska privata producenters och privata ägares ekonomiska makt på olika sätt. En annan då viktig del i den här idémässiga debatten, eller i kampen om detta, handlade också om skattenivån. Och det som verkligen var en bagel i ögat på näringslivsföreträdare var kraftigt höjda skatter på förmögenhet och på arv. Och som man såg som att det här, om de inte lyckas nationalisera industrin så att säga den vanliga vägen, så kan de göra det via skattevägen genom att skatterna på arv är så pass höga att det inte går att ärva företag inom ramen för familjer. Så det där blev en mycket skarp debatt kring detta. Det kallades då för planhushållningsdebatten därför att Per Albin Hansson han skickade ett öppet brev till Gustav Söderlund som var vd för SAF och ordförande för den här näringslivsfond, och så titulerade honom ledare för planhushållningsmotståndet, PHM, och därför kom den här debatten att kallas för planhushållningsmotståndet. Och det var då en kampanj på näringslivets sida som var var broschyrer, det var annonser, det var opinionsundersökningar, det var publika möten. Man började liksom jobba med PR och opinionsbildning på ett mer systematiskt sätt. Så då kan man alltså säga att det var från socialdemokratin som det här begreppet myntades faktiskt? Ja, det var det. Från början lite grann som ett skällsord kan man säga, men sen blev det liksom allmänt accepterat och även när sig själva började använda det som att det här PHM-begreppet. Det är ju intressant att se hur alltså arbetarrörelsens efterkrigsprogram som lanseras 44 blir en tändande gnista och väcker liksom en sorts samstämmighet, tror jag, bland ganska så
disparata intressen egentligen, men som får en gemensam riktning plötsligt, ett motpart eller ett hot som man vill bemöta, och då hittar man en enighet. Men är det inte också samtidigt så att när väl kriget är över och återhämtningen kommer igång, att efterkrigsprogrammet verkar förlora intresse hos socialdemokratin? Så är det ju, i alla fall de här mest mer radikala delarna gör ju det, framförallt då socialiserings- och nationaliseringsplanerna. Det har att göra med kanske två saker. Dels att det blev en väldigt kraftig debatt och näringslivet verkligen visade att det här är vi beredda att ta strid om. Ja. Och det andra är ju att det som Gunnar Myrdal och för andra liksom ledande socialdemokratiska ekonomer hade förutspått var att det skulle bli en kraftig depression, och istället så blir det ju motsatt ekonomisk situation med kraftig inflation och liksom alla hjul snurrar på högvarv och den ekonomiska kakan växer väldigt fort. Så att alla kan få ta del i det här ökade vinster för näringslivet, men det blir också, tack vare de ökade vinsterna, så finns det också möjlighet att bygga ut välfärdsstaten på ett sätt som man inte hade kunnat göra förut, och utan då kanske att gå i konflikt om det här, den här centrala frågan kring vem som ska äga. Och sen ligger ju den frågan latent då i ytterligare 30 år, kan man säga. Just det. Det finns ju, ska vi säga, drivande personer i en sån här rörelse. Planhushållningsmotståndet hade sina frontpersoner, de ansikten som frontade det här. Men det måste väl också funnits gråa eminenser bakom kulisserna som var viktiga idégivare till det. Kan du säga lite grann om vilka som var nyckelpersonerna i planhushållningsmotståndet? På näringslivssidan så är ju den absolut viktigaste personen är ju Gustav Söderlund, som var då vd för SAF och även ordförande för SAF en period och sen även ordförande för näringslivsfond. Han hade ju även varit en av de ledande näringslivsföreträdare som hade skrivit under Saltsjöbadsavtalet 1938, och han är liksom en väldigt tydlig ideolog på detta. Och sen är det ett antal ledande industrialister. Axel Axelsson Jonsson, alltså generalkonsul kallad, är en viktig person i det här sammanhanget. Harald Nordensson, en annan sån här person. Och, ja, det finns några, både Jakob och Marcus Wallenberg är engagerade, men lite mer kanske tillbakadraget. Men det är de här, så att säga, the usual suspects som spelar en stor roll. Och sen så finns det en person som är helt okänd för eftervärlden, som heter Tore Sellberg, som blir chef för den här byrån för ekonomisk information, som har en för den här tiden väldigt så liksom, ska vi säga, libertariansk syn på ekonomisk politik, och har den här Friedrich Hayeks analys av samhället som ju går ut på att om vi börjar att nationalisera industrin, om vi börjar att planlägga det ekonomiska livet i allt för stor utsträckning, då kommer det till slut leda till den här totalitära utvecklingen som vi har sett då i Nazityskland och i Sovjetunionen. Och mycket av den här kampanjen, planhushållningsmotståndskampanjen, den baseras på den idén. Att liksom ni börjar den här änden, men inte där kommer sluta. Det kommer sluta med att vi lever i ett totalitärt system. Och det där var, så det var det man baserade den här kampanjen på, kan man säga, idémässigt. Samtidigt, bara skjuta in där, så är det ju så här att, så de här idéerna, teoretiska idéerna kring en fri marknad, de finns där. Och Hayek har skrivit om det och andra ekonomer har skrivit om det. Man kan basera sin argumentation på det. Samtidigt är det också så att näringslivet i sin helhet i den här perioden, det är mycket starka karteller. Man har olika former av samarbeten. Det är inte alls det här fri marknadsförespråkandet som sen kommer liksom på riktigt på 70- och 80-talet. Och man tycker också att den här ordningen med centrala förhandlingar, stora organisationer på arbetsmarknaden, tycker man också är en ganska bra ordning, för det skapar liksom ordning och reda och struktur, och man har en motpart att förhandla med och sådär. Så även om man i teorin då förespråkar den här fria konkurrensen och så är det ju i praktiken under det här decenniet och fram till då kanske 70-80-talet, så är det inte alls det man gör i praktiken, vilket gör att också de här kampanjerna haltar liksom betänkligt. Det är svårt att put your money where your mouth is, så att säga, i de här företrädarna. Just det.
Jag förstår att det är väldigt komplext på det viset. Det måste det vara. Om vi ser på utfallet då, alltså det verkar finnas en kulmen egentligen kring valet 48. Eller en stor kraftsamling som handlar om opinionsarbetet men som också handlar om väldigt konkret ekonomiskt stöd till de borgerliga partierna. Ja, visst är det så. Och det här är ju en period, fram till 60-talet så är det en period då det inte finns några offentliga stöd till vare sig pressen eller till de politiska partierna. Och de politiska partierna är helt beroende, de borgerliga partierna, Folkpartiet och Högerpartiet, de är helt beroende av stöd från näringslivet för att kunna ha någon verksamhet överhuvudtaget på samma sätt som Socialdemokraterna är beroende av stöden från LO då. Så det där är jätteviktigt. Samtidigt så är det ju i alla fall inte det som jag hittat, det är ju inte villkorade stöd utan man ger det här för att de ska kunna bedriva sin verksamhet och för att de bedriver ekonomisk politik och politik i övrigt som man delar. Men inte så liksom, det är inte den här typen av mer amerikansk lobbying eller så man säger att här får ni på sig pengar så ska ni göra så här. Det var liksom inte så systemet fungerade även om det alltid fanns de misstankarna utifrån. Naturligtvis, men en stor del av det som man lägger kraft och energi på, det är att få in göra de här insamlingarna till partierna och också se till att det finns en borgerlig kraft, liksom slagfärdig press som också kan tala för näringslivets sak på olika sätt, utöver då de här kampanjerna som man gör. Och sen så börjar man också stödja olika typer av forskningsinsatser på olika sätt och man grundar ju då 1948 så grundas SNS som fortfarande finns kvar och det är den här näringslivets fond som ser till att det finns pengar för det. Just det. Och själva valet, ja, det blev socialdemokratisk seger, men man går tillbaka det blev inte en så stark seger, utan de borgerliga flyttar fram sina positioner, eller hur, i valet? Ja, det är en mycket knapp seger och Ja. till och med DN där på valnatten går ju ut med första upplagan av DN säger ju att det blir maktskifte och sen blir det inte det. Så det är en mycket knapp seger och tolkningen är väl sen också att både näringslivet och framförallt Socialdemokraterna, Tage Erlander och den generationen av socialdemokrater inser att vi har ingenting att tjäna på den här enorma konfrontationen med näringslivet utan det är bättre att vi skapar mer av samarbetsmöjligheter och så. Och sen så ser vi 2 decennier då storföretagsamheten och Socialdemokraterna verkligen närmar sig varandra och träffas och börjar prata med varandra istället för att skälla på varandra i pressen. Precis. Samtidigt så under de här efterföljande decennierna så är det ju den här opinionsbildande organisationerna, de finns ju kvar och man fortsätter men på ett lite mer lågmält sätt. Men man gör ju det mesta man kan för att bli av med Socialdemokraterna från makten. Ja, just det. Då kan man kan ju välja att se det både som ett misslyckande, man förlorade valet, men också som en framgång, man fick igenom sina idéer och ruckade balansen också i viss mån. Hur uppfattade de här ledande personerna det som? Var det en... Alltså det är svårt, ja det är svårt, när man är mitt i historiska skeenden själv så är det svårt att uppfatta. Liksom. Men det är klart att de här nationaliseringsplanerna lades ju faktiskt på hyllan. Sen så under de här skatterna infördes förvisso de, men slopades sen, den här så kallade kvarlåtenskapsskatten, den slopades sen under 50-talet och så. Och det är väl liksom en slutsats i avhandlingen mer generellt att det här motståndet leder till att de här allra mest radikala förslagen, både på 40-talet sen på 70-talet, de verkställs ju aldrig i dess ursprungliga form. Samtidigt så är det ju Socialdemokraterna som i princip då har makten oavbrutet under den här tidsperioden, förutom då slutet på 70-talet med de här borgerliga regeringarna. Men även de fortsätter ju liksom det socialdemokratiska välfärdsprojektet i stor mån. Så att det är tvetydigt liksom. Man vinner några segrar men förlorar slaget så kanske man kan, eller förlorar kriget på något sätt. Ja, exakt. Det här är ju en himla fin bild tycker jag, som illustrerar med ditt ord Harpsundsdemokratin. Vilka är det vi ser? Ja, det är ju Tage Erlander längst till vänster, men vilka är det mer som är i bild här? Ja men precis, Tage Erlander och sen bredvid honom där är det ordföranden för Byggnadsarbetarförbundet, jag vet inte vad han heter. Sen är det Arne Geijer som är ordförande för LO som står där och kastar kulan. Han är kastet, ja. Och sen är det Arthur Goldberg som var amerikansk arbetsmarknadsminister i Kennedy-administrationen och sen är det Bertil Kugelberg som var
vd för SAF i 20 år. Här är de just på Harpsund då, och ja, det här är ju en väldigt symbolisk bild av de här två ja. Decennierna med, som var mycket mer samförståndsinriktade, och det var de här rekordåren och så. Precis, precis. Och Kugelberg och Geijer kan spela boll tillsammans. Så var det verkligen. Och då kan man ju föreställa sig att här har vi haft en gemensam tydlig kamp, en motpart, och man har haft en uppgift att lösa. Nu går vi in i en mera samförståndsanda, en period då inte hotet är så tydligt, och det kanske finns helt andra. Vi är ju samtidigt uppe i kalla kriget, så att det finns gemensamma yttre hot av väldigt tydliga andra slag också. Men upplever du att det sker en söndring i samsynen, alltså i den rörelsen som drev det här opinionsarbetet från näringslivets sida? Ja, det är mycket svårare att hålla ihop det här när det yttre hotet inte är lika starkt. Det visar också tidigare forskning från andra länder och överlag forskning kring intresseorganisationer, att de drivs väldigt mycket av ett upplevt yttre hot. Så är det absolut. Samtidigt så fortsätter man med det här stödet till partierna, till pressen. Man fortsätter med sina opinionsbildande kampanjer, även om då tonläget kanske skruvas ner lite grann. Och sen så 1962 så bildar man en ny organisation som heter Utredningsbyrån för samhällsfrågor, som är i princip en förlängning av de borgerliga partiernas riksdagskanslier. Ja. Därför att man upplever att de borgerliga partierna de blir helt med allt i underläge gentemot Socialdemokraterna, som har hela regeringskansliets resurser för att skriva fram politiska utredningar och sådär. Så då är det då den här näringslivsfond och Wallenbergsfären som går ihop och startar den här byrån där unga män, unga borgerliga politiker, människor som är politiskt intresserade, kan skriva då utredningar och motioner och även börja förbereda för ett borgerligt maktskifte, och just hur ska ett borgerligt regeringskansli bemannas och sådär. Och det dröjer då fram till 1976 innan det där blir verklighet, men väldigt många av de statsråd och statssekreterare och även statsministrar som sedan följer de här borgerliga regeringarna har fått någon form av träning på den här utredningsbyrån för samhällsfrågor. Är den också då en sorts, ska vi säga, föregångare eller embryo till det som sen blir Timbro? Kan man säga det? Ja, det kan man absolut säga. Timbro, den här utredningsbyrån går sedan upp. Timbro är ju från början ett renodlat bokförlag. När det startade 1978, men med tiden så omsade det skinn till att bli mer av en tankesmedja, och det blir också det när det integrerats med den här utredningsbyrån för samhällsfrågor. Just det, just det. Vi ska göra ett raskt hopp i tiden och gå in i 70- och 80-talet. Då hettade det till igen och det blev återigen mer konfrontativt mellan arbetarrörelse och näringsliv. Och rätt så snart så fokuseras ju där kring löntagarfonderna, som ju är en idé som föds kanske inte direkt inom socialdemokratin utan närmare kanske inom LO, eller hur? Men blir en samlande hotbild återigen som gör att de här styrkorna återigen får en riktning och ett momentum, eller hur? Ja, men visst är det så. Det är flera andra, finns ju flera andra konflikter här under 70-talet, och det politiskt radikala 70-talet, liksom post 1968, där näringslivet upplever att man hela tiden blir satt på undantag, och att den här gamla Saltsjöbadsordningen, om vi kallar den för det, att den där de här stora intressenterna har haft mycket autonomi att själva bestämma över arbetsmarknadens funktionssätt, där började politiken att klampa in. Både Socialdemokraterna, men även då Centern och Folkpartiet, och det är liksom ett helt nytt politiskt klimat där man får göra ett antal efter, där liksom arbetstagarsidan så att säga flyttar fram sina positioner, och det här blir då den ultimata symbolen kring detta, det här idén med löntagarfonder, som ju är en idé som parallellt, det är
utarbetas av LO som du säger, av deras kända chefsekonom där Rudolf Meidner kommer med här ursprungliga förslaget 1975. Men då har även Folkpartiet faktiskt fått den socialdemokratiska regeringen att tillsätta en statlig löntagarfondsutredning. Så det är parallella spår. Det är dels en statlig utredning som tittar på den här frågan och så är det som sker inom arbetarrörelsen. Och det här idén om vinstdelning, det hade Folkpartiet elaborerat med olika former sedan flera decennier tillbaks. Och sen så blir även Folkpartiet också mer radikal på 70-talet och då går man in med hull och hår i detta. Så att, och det är från början LOs förslag är ju från början mycket radikalt. Jag ska också säga så att det fanns ju sådana här vinstdelningssystem, finns fortfarande. Det fanns då under 70-talet i en del svenska storföretag och det kanske mest kända exemplet är oktogonen i Handelsbanken. Så det fanns delar av näringslivet som tyckte att det här var inte så orimlig del. Men då ska ju sägas att alla de vinstdelningssystemen baserades ju på individuella andelar som då anställda fick som man sen kunde plocka ut efter ett antal år. Den här löntagarfondsidén var ju kollektiva fonder som ju styrdes av fackföreningarna just. Så att det var i grunden någonting annat än de här andra vinstandelssystemen. Och det här blev ju då, efter, när det här blev skarpt läge i början på 80-talet, det här frågan diskuteras i olika former och sådär. Och sen när det blir skarpt läge i början på 80-talet, då sker en enorm så här mobilisering. Och då är det SAF som tar taktpinnen och Näringslivets fond har varit en organisation som har liksom hållit på att tyna bort. Men så det SAF tar liksom ansvar för detta och sen organiserar man den här stora demonstrationen 1983 och då man kanske liksom man har lärt en läxa man lär sig från 40-talet är att det är väldigt viktigt att man inte framstår som att det liksom är storfinansen som står bakom detta, så det här är ju flera av de ledande personerna är ju företrädare för framförallt för familjeföretag men också för mindre företag som frontar den här nya rörelsen. Gunnar Randholm som ju väl blev den som samlade 4 oktoberrörelsen är väl kanske exakt. Den man först tänker på då. Ja. Men du säger att det finns andra personer i bakgrunden. Återigen kanske då grå eminenser. Vilka var idégivarna i det här läget? Det här hade aldrig gått att göra utan SAFs organisatoriska kapacitet och resursmässiga kapacitet. Men det var inte så att skapa liksom inte på kampanj. Det fanns ett genuint motstånd mot de här fonderna i företagare Sverige. Men också i bredare lager än så. Det här blev ju då fortfarande den största demonstrationen i svensk historia. Det säger ju någonting om vad stora breda lager av folk tyckte om den här idén. Men en väldigt viktig person här är Sture Eskilsson som är informationsdirektör på SAF och den som också är så att säga, hjärnan bakom starten av Timbro och det här att näringslivet måste engagera sig i den politiska debatten på ett helt annat sätt än tidigare. Man måste försvara de här kärnvärdena, de liksom kapitalistiska, marknadsekonomiska kärnvärdena om privat ägande och rätten till vinster som en sund drivkraft i samhället för att skapa ett gott samhälle och ett gott företagsklimat. Han ser ju den här utvecklingen efter 1968 och den som börjar dra igång det här, det är inte bara han, det är flera andra, men han är den drivande personen under 70-talet och sen kulminerar ju den här kampen i den här frågan om löntagarfonder. Ja, precis. Vilken roll har Curt Nicolin i det sammanhanget? Nej, men han är ju också en väldigt viktig person som började som SAF-ordförande 1976. Och han blir, i och med att han då blir ordförande för SAF så kan man säga att han delar Eskilssons bild av det här att man måste gå till motstånd, man måste stå upp för sin sak och så vidare. Så han ger ju Eskilsson liksom den organisatoriska uppbackningen och så att säga, någon form av moralisk uppbackning eller så internt i organisationen att fortsätta driva den här linjen. Så han är absolut mycket viktig i det här sammanhanget. Ja. Man kan säga att det här är en framgångsrik kampanj på många sätt. Löntagarfonderna genomförs visserligen men det är en mycket urvattnad form som då blir av det hela och det verkar också som att stora delar av socialdemokratin börjar tycka allt sämre
själva om löntagarfonderna. Det finns en splittring inom den rörelsen också. Men, och egentligen gäller det här kanske dina båda huvudexempel då, så upplever man det som att näringslivets opinionsarbete är reaktivt, väldigt tydligt, inte proaktivt. Var det så genomgående eller är det bara en bild jag får, att man liksom reagerar på någonting som händer, en omvärldshändelse som man upplever som farlig? Nej, men jag upplever att man kan säga så här, så det är också så att i någon mån anfall är bästa försvar. Mm. Men de upplevde det själva i alla fall som att det var reaktivt. Och att det var liksom de här hoten som drev fram de opinionsbildade insatserna. Men jag ska också säga att det där förändras då efter 1983, så förändras det där och SAF kliver ur den här tidigare rollen man har haft, som varit väldigt mån om att inte framstå som en politisk organisation, värna de här korporativa ordningen som hade varit på plats sedan 30-talet någonstans. Och så börjar man utmana offentliga monopol, det blir den här striden om Pysslingen, man lämnar de centrala löneförhandlingarna, man låter sina egna förbund förbundsvis förhandla om löner med motparten på LO-sidan. Man lämnar sina platser i statliga myndigheter. Så här börjar den så kallade svenska modellen och verkligen liksom krackelera. Och vem som fel det är, det kan man ju diskutera länge, lite beroende på vad man för historiesyn. Men det finns ju krafter som verkar åt bägge håll här, både från vänster och höger, kan man säga. Men, så att jag tror att den här verksamheten och synen på vad man själv håller på med, den förändras med den nyvunna självförtroendet, kan man säga, som man får efter de här. Man lyckas mobilisera allmänheten på det här närmaste världsunika sättet som man lyckas med i början på 80-talet. Ja, eller hur? Alltså, du har en ganska lång period i din forskning. Det är 45 år det handlar om. Men du sätter punkt där 85. Var det en naturlig avvägning? Var det givet? Ja, men så är det ju, Anders, att man måste ju sluta någonstans. Man är historiker, så får man ju liksom, man får ju dra de här linjerna någonstans. Jag hade kanske hållit på till 1991 också, men 1985 så upplevde jag, det var ju ändå den här löntagarfondsdebatten. Den höll på att ebba ut och det var andra frågor som tog över. Så att jag tyckte att det var ett naturligt ställe att sluta på. Mm. Just det. Jag ska också säga att vi kommer snart att runda av diskussionen här, så att jag vill återigen påminna om det Gustav sa tidigare, att det går jättebra att skriva frågor i chatten som Rickard kan svara på omkring det här jättespännande ämnet. För det är ju verkligen ett förlopp som sätter sin prägel på Sverige under efterkrigstiden på ett oerhört tydligt sätt. Och det har så många förgreningar in i många andra sammanhang. Vad vi inte har pratat om egentligen är ju, för vi pratar hela tiden om just näringslivets opinionsarbete och vad det leder till. Men vad fick det för konsekvenser då för socialdemokratin? Har det också påverkat socialdemokratin och arbetarrörelsen att ha den där motparten? För vi har ju förstått att för näringslivets dels var det avgörande att ha en motpart som var tydlig. Är det ömsesidigt? Ja, men det tror jag absolut att man kan säga. P.J. Anders Linde på Access skrev en artikel om det där med anledning av avhandlingen. Hans poäng var att det var himla tur det här att den här opinionsbildningen bedrevs, därför att det liksom räddade socialdemokratin får sig själva i då, så att säga, att de genomförde inte de här mest radikala förslagen. Löntagarfonderna infördes då, som du säger, men kraftigt urvattnad form, och det blev inga nationaliseringar på 40-talet och så. Och hade det blivit det, menar då Pia Anders Linder, så hade folket vänt sig mot det, så hade man röstat bort socialdemokraterna. Det gjorde man inte nu, utan de fick ju stanna kvar vid makten. Så det är väl det är en tolkning. Det är klart att det påverkar socialdemokratin också. Dels får man en tydlig fiende på olika sätt. Men det dröjer ändå ganska länge innan man
innan man inser att man måste göra samma typ av verksamhet själv. Och sen så kom ju då det här med arenagruppen och så till exempel, men det är ju ändå ganska långt senare. I början ser man på det här med en väldigt skepticism, liksom tycker att det här är väldigt konstigt och så, men nu har man ju liknande strukturer på inom ramen för arbetarrörelsen. Sen är det ju så att sen blir även socialdemokratin under 80, det liksom handlar lite, det är efter min avhandling, men sen så får vi ju den här avregleringsperioden och det är liksom de offentliga monopolen monteras ner en efter en och så. Och där är det ju socialdemokrater som, det är ju regeringar av bägge färger som driver på den utvecklingen. Sen hur stor utsträckning, vilken roll spelade just näringslivets opinionsbildning för det? Ja, det kan vi bara spekulera i. Men vi kan konstatera att den här avregleringen av ekonomin och privatiseringen och så, den går fortare och går längre i Sverige än i andra länder. Och jag tror absolut att det är så att de här idéerna hade kommit till Sverige ändå, men det är tydligt så att organisationer så som jag skriver om, de fungerar som ganska effektiva katalysatorer för att sprida de här idéerna både till sina politiska motståndare och i de egna leden. Mm. Det låter rimligt tycker jag, det du säger. Och du är inne i samtiden nu. Om vi nu vågar ge oss på en jämförelse, vore den här sortens mobilisering tänkbar i den komplexa situation vi har idag? Det är inte lika tydligt längre, arbetarrörelsen är inte lika tydlig och industrisamhället är inte lika tydligt och näringslivets organisationsformer ser annorlunda ut också idag. Allt det där har ju på många sätt förändrats. Skulle vi kunna säga någonting liknande idag? Ja, men bra fråga. Alltså det här är också det här liksom löntagarfondsidén är ju ändå baserad i den gamla typen av industrisamhälle och ett storföretagssamhälle som vi inte lever med idag alls på samma sätt som man gjorde under 70-talet. Även under den här perioden så förändras ju det här från 1975 till 1985 ganska fort, övergången in i tjänste- och finanssamhället från det här gamla industrisamhället kan man säga. Men nej, så det finns ju massa skillnader. Världen är mycket mer fragmenterad idag. Det finns ju hot mot näringslivet på olika sätt, men de är mycket mindre konkreta än det här tydliga socialiseringshotet. Och även kommunikationsmässigt så är det mycket, mycket mer fragmenterad värld idag. Det vet ju alla med det informationsöverflöd som vi lever i. Och mycket fler kanaler än vad som fanns då. Men det är klart att det finns vissa likheter också. Alltså särintressena, de stora särintressena i Sverige är fortfarande väldigt viktiga. Vi har de här centrala, vi har fått återgång till de här centrala löneförhandlingarna. Det finns ju en tillväxt, vi ser en antikapitalistisk och liksom tillväxtkritik i samhället som ibland bubblar upp och är väldigt tydligt, särskilt bland unga generationer. Så att det är inte så att näringslivet saknar utmaningar. Nej, det är sant. Jag tror att det börjar bli dags för oss att åkalla Gustav igen och höra om vi har något. Och då dyker jag upp. Superspännande, verkligen, verkligen. Och jag ska säga till tittarna att vill man läsa Rickards avhandling så finns den i PDF-format att tanka hem. Länken finns i chatten här. Och är det så att man rent av vill ha ett fysiskt exemplar så kan man mejla Rickard och komma överens om som ett lågt självkostnadspris, va? Mycket lågt. Ja, härligt. Ja, jag hade två frågor själv. Men ni gick faktiskt in på dem och det var avgränsningen i tid och var titeln kom ifrån. Så vi går raskt in på frågorna som har rasslat in. För rasslat in har de. Vi kommer tyvärr inte hinna med alla, men vi börjar någonstans. Och Karin undrar. När jag jobbade som journalist för 10 år sedan skrev jag en del om tankesmedjor. Hon pratade med en person inom arbetarrörelsen. Han menade att de hade blivit helt omkörda av näringslivet när det gällde opinionsbildning. Han menade dock att det skulle bli ändring på det. Men har arbetarrörelsen kunnat täcka till det här gapet, om det här gapet nu har existerat? Bra fråga, Karin. Jag kan säga så, om vi inte hinner med alla frågor så får ni väldigt gärna mejla till mig sen om det är någon som undrar specifika grejer kring avhandling så som vi inte hinner prata om idag. Jag vet inte, det ska man nog fråga en samtidsforskare om kanske snarare. Ja. Men jag skulle säga att min bild är att man har kommit ikapp delvis. Men jag tror att både liksom den traditionella vänstern och den traditionella högern har blivit helt omsprungna av den här mera, vad ska vi kalla för alternativhögern eller populistiska högern på nätet som ju
totalt dominerar sociala medier och har haft en från början mycket mer en strategi för att ta sig an den här nya tekniken. Och det här är inte mitt expertområde, men jag vet till exempel att liksom, ja. Sverigedemokraternas interaktioner, de är liksom dubbelt så stora som alla andra partiers interaktioner på Facebook och sådär tillsammans. Just det. Så jag tror att det är nog utmaningen för både för näringslivet och för arbetarrörelsen idag. Hur ja. Man ska ta ut digitalt. Mm. Mats undrar konkret, hur bedrevs opinionen och hur bemötte arbetarrörelsen den här argumentationen från näringslivet? Mm. Jag tittar ju då i avhandlingen på ett antal metoder som man använder sig av för att bedriva opinionsbildning från 40-talet och framåt. Man kan säga att de här blir ju mer avancerade naturligtvis ju längre fram vi kommer i tiden. Om man tittar på framförallt användandet av hur man mäter opinionen så är det först framåt 70-talet som SAF själva börjat mäta effekterna av sina kampanjer. Man tar sig till den här mer modern marknadsföringsteknik och så och börjar med målgrupper och systematisera det här på ett annat sätt. Men det jag tittar på då, det är liksom traditionella PR-kampanjer, alltså hur man arbetar med medias till och finns sina vinklar i pressen och även då annonser väldigt mycket. I början är det väldigt mycket, men även då under löntagarfondsdebatten är det kombinationen av annonser och liksom pressbearbetning. Sen är det då stöd till politiska partier. I början är det mycket rena pengarbidrag. I slutet ändrar det där formen. Då kan man inte ge pengar direkt av olika skäl. Så då blir det mer att man fungerar som en form av arbetsförmedling för politisk talang. Och man kan odla politiska talanger inom ramen för de här tankesmedierna som sen kan gå vidare in i partiväsendet. Ja. Man stödjer forskning på olika sätt. Och man stödjer pressen på olika sätt. Så det är de här huvudsakliga liksom fem kanaler kan man säga som jag tittar på. Och som jag och Anders diskuterade lite, man lanserar ju då olika motkampanjer från arbetarrörelsens sida, men återigen, man var inte lika framåt på det här området. Och sen så hade man ju huvudsak också den, man satt ju på den politiska makten, så att man hade ju liksom ett kommunikationsmässigt övertag i och framförallt ett politiskt övertag då. Just det. Mm. Jag har förstått att antalet demonstranter under den där 4 oktober 1983-demonstrationerna, antalet beror ju på vem man frågar tydligen. Man kanske borde sätta sig med bilderna och räkna lite. Ja, nej, men antalet beror på vem man frågar. Så är det. Polisen uppskattade det till 75 000 deltagare. Organisatörerna själva uppfattade det till 100 000. Andra från arbetarrörelserepresentanter har uppfattat det till 30 000. Men jag använder mig av den här siffran på 75 000 ja. Som polisen använder sig av. Mm. Oavsett om man tar 75 eller 100 så är det 5 år. Ja, just det. Ja, jag vet att McDonalds fodrade demonstranterna, så man kanske skulle räkna hur många hamburgare de gjorde. Hilda undrar, gjorde näringslivet några allvarliga missar i sin opinionsbildning? Ja, oj, vilken bra fråga. Ja. Ja, men det tror jag man kan säga. Kanske, jag tror att framåt 70-80-talet hade man lärt sig jättemycket. Och man är också mer transparent i vad man håller på med. Under 40-talet så är det fortfarande liksom det är en konspiration. Det är ju gubbar i ett rum med stängda dörrar som röker cigarr och liksom alla känner alla och det är verkligen storfinansen liksom. Och sen den här motkampanjen som kommer från LO är ju liksom, ja, men det är folket med storfinansen. Man har väldigt svårt att värja sig mot de här storfinansanklagelserna, för det är ju storfinansen som ligger bakom det. Ja. Och det där lär man sig med tiden, att man kan vara ganska, och liksom Eskilsson också, man kan vara ganska transparent, man kan tala egen sak. Vi måste våga tro på våra egna idéer, vi måste vara ute och prata om det i tv och liksom, vi måste utbilda våra egna i liksom marknadsekonomins funktionssätt och varför det gynnar demokrati och sådana grejer. Just det. Ja, vi kommer ju tyvärr inte hinna med alla frågor. Det har rattlat in och de är superintressanta allihop. Jag tar en sista från Magnus. Han säger att den andra halvan av 80-talet genomfördes ju en avreglering av kreditmarknaden. Mm. Var det en följd av tidigare offensiv opinionsbildning från näringslivet eller var det en socialdemokratisk idé? Det genomförs ju av en socialdemokratisk regering. Och jag tror att det där är en kombination. Det är en kombination av en ökad globalisering, ökade kapitalrörelser överlag som gör att det blir väldigt svårt att
leva i den här finansiella autonomin som man har kunnat göra fram till 70-80-talet och under Bretton Woods-systemet och så. Men jag tror också, det här är svårt att liksom peka på som ett 100% kausalt samband, men att den här typen av opinionsbildning och idéer, att de här organisationerna i stället tar de här idéerna som kommer framförallt den anglosaxiska världen om varför det är så att säga, både ekonomiskt rätt och någon form av moraliskt rätt, politiskt rätt att avreglera. Det tror jag absolut spelar en roll i att det går, att de här avregleringarna går så, att det går så fort. Just det. Superspännande. Jag får säga tack Rickard och tack Anders. Fantastiskt trevligt att lyssna på er. Tack. Och är det så att ni ställde en fråga som vi inte har hunnit besvara, så Rickard, jag går i god för att det går bra att mejla mejladressen som min kollega har lagt upp i chatten. Det går alldeles utmärkt. Jättebra. Och som sagt, ni har avhandlingen i PDF-format som via en länk i chatten också. Och det går bra om ni vill beställa ett fysiskt exemplar av Rickard till ett lågt självkostnadspris, så går det bra att mejla honom också. Och då tänkte jag väl bara avrunda med att säga att ni inte ska glömma vårt nästa webbinar. Det går av stapeln om bara en vecka. Det är torsdag den 3 juni klockan 12. Då får ni veta mer om Centrum för näringslivshistoria, datainsamlingsprojekt, corona och näringslivet. Dessutom får ni gärna notera datumet fredag den 18 juni också. Då kommer vi traditionsenligt att fira näringsfrihetens dag. Och precis som förra året blir det i digital form. Och mer info om det kommer. Så då återstår bara för mig att säga tack Rickard, tack Anders, tack alla som har tittat och ställt frågor. Vi ses på återseende. Tack.